Hej och välkomna till Fredagsbitn! Hej och välkomna! Lyckan är total. Ja visst är det, det är ju fredag. Vad ska ni göra i helgen? Ni ska in och handla hos mig eller hälsa på? Tycker jag. Vi har en gäst. Vi har en gäst, Linnea. Yes, kul att vara med. Ja. Med eller utan röst. Ta igen då. Ja. Från Peter. Hela vägen. Hela vägen. En gott. Du åkt hela natten. Shine or shine, ska du. Shine. Shine or shine. Shine or shine. Shine or shine. Nej. Idol där. Han bor där. Ja, de är ju bra. Där är han. Oj, oj. Aha. Den här känner ni igen. Så sjung med till stugorna och i bilar och allt möjligt vart ni sitter. Då får vi se hur vi börjar här då. Tocka ordning del ut i världen nu. Det grönner jag mycket på. För det slöss och så jobbar de värre än sju. Det är svårt att förstå. Men en annan, en har väl bla lite vett. Och för det har en väl fått. För att klisa i, när det är ena lätt. Som när folk till exempel har brått. För jag är förbörjad och jag har det så bra. Jag tycker i soffan, ja det var. Och gräser växer och rölarna gro. Och moron och kaffe och grisen blir stor. Förskräckligt och fort ändå. Det är skillnad det som när en annan ska fram. En får klar sig med det han går. Men det är för bra bakom en mellertid. Som inte kan räkna ut vad i hundan det har så pass ont om tid. För det tar väl i alla fall slut. Jag är förbörjad och jag har det så bra. Jag ligger på soffa för så ska det vara. Trevlig fredag! Hur så är det?